Och så snackar vi vidare så. Välkomna tillbaka till Sikta mot stjärnorna. Här sitter jag med två gentlemän som heter Kristoffer Tidestrom och Hans Rosander. Mycket välkomna. Hans och Kristoffer, var ifrån kommer ni? Ja, jag är egentligen från Borås som började med bott i Stockholm nästan hela mitt liv. Du är från Borås och har kommit tidigt till Stockholm, och du? Ja. Jag är från början från Stockholm, jag är uppväxt i norra Hälsingland. Mm-hmm. Ni är inflyttade bägge kan man säga. Ja. Mm. Vad jobbar ni med? Kristoffer, vi kan börja med dig. Jag jobbar med förståndshandikappade, utvecklingsstörda. Okej. Okay. Har du gjort det länge? Ja, sen 1988. Mm. Och Hans, du gör? Jag jobbar med att installera säkerhetsteknik. Alltså larm och sånt. Mm. Du lär vara en teknisk freak, har jag hört. Stämmer det? Nej. Det är mer Kristoffer. Är det Kristoffer som är samlad? Det har jag inte. Okej. Okay. Men du och Kristoffer spelar idag i ett band som heter? Greasy Saddles heter det. Greasy Saddles. Oljiga sadlar. Det låter lite urban cowboys här. Är det country? Ja, rock med mycket country. Rock med mycket country. Och hur länge har ni jobbat ihop? 4 år nu måste det vara. 4 år? Kristoffer, du blir lätt irriterad. Du är väldigt noga med passatider. Du är väldigt punktlig. Och Hans, han kommer alltid för sent. Ja, han kommer. Hur löser ni detta? Han blir inte så irriterad på mig när jag gnäller på honom istället. Så han har hög toleranströskel. Okej. Hans Rosander och Kristoffer Tidestrom ska nu förvandlas till två artister som har gett oss låtar som Bridge Over Troubled Water, The Boxer, Sounds of Silence, och då vet vi alla att vi pratar om Simon and Garfunkel. Simon and Garfunkel! Kristoffer Tidestrom och Hans Rosander som Simon and Garfunkel. Going home.
a boxer and a fighter by his trade, and he carries the reminders of every glove that laid him down. He'll cut him till he cried out in his anger and his shame. I am leaving, but the fighter still remains. Kristoffer Tidestrom och Hans Rosander i en sannoliken porträttlik version av Simon Garfunkel. Vad säger juryn om röstlikheten? Ja, jag måste faktiskt börja helt utanför juryns bedömning egentligen med att...